Jag har tittat på Melodifestivalen sedan. Jag var 7 år gammal. Min favoritlåt i Mello är Keep on walking. En Mello-låt jag hatar är Himmelgjord. Nej, förlåt. Jag hatar inte den. Jag älskar den. Ta den. En Mello-låt jag hatar är This is my life, Anna Bernal. Varför hatar du den? Nej, men vi kommer ju inte vidare med den. Ett bra bidrag i Melodifestivalen måste innehålla en show. Den som vinner Melodifestivalen 2023 är Anna Bok. Hon är inte med. Fan också. Man får säga sig själv. Loreen. Tack.